ska återkomma till den tanken om en liten stund. Men jag tror att vi har Moa Strid med oss. Och Moa, yes. Ja, men vad säger du om den här första perioden? Jo, men det är väl bra tycker jag. Det är högt tempo, känns det som. Men, ja, men det är bra. Och du är mål i boxplay. Hur kändes det? Nej, det är såklart jättekul. Jag blev jävligt sur här efter straffen. Så då var det inte mer än rätt att trycka dit här. Jag vet att du har tränat mycket på ditt skott. Just det här skottet som du gör. Har du tränat mycket på det här indragsskottet också? Ja, jo, det är väl det som jag skjuter oftast. Men som sagt, det är lite olika. Jag måste bara fråga, vad har du för flex på klubban? Jag kör 55. Vad innebär det då? Ja, men ganska mjukt ändå med tanke på din storlek där. Jag är imponerad över att du har sånt tryck i skottet så att du får ju maximalt av flexen. Avslutningsvis bara, det blev en, jag vet inte om det var frivillig eller ofrivillig TV-boxög där. Precis efter att du gjorde målet. Var det lite grann en försmak av vad som komma skall eller vad kände du? Ja, kanske. Nej, ja. Snubblade till vad som blev det så. Rent spelmässigt då, hur tänker du inför sista perioden? Nej, vi slarvar ganska mycket tycker jag över hela banan, så där måste vi bli mycket rejälare. Ja, men jättebra Moa, tack för de orden. Strid som är en spelare som sticker ut inte bara fysiskt, det är en lång storväxt tjej som har ett skott som inte går av för honom. Nej, det är det bästa skottet jag har sett i tjej-tv-puck.